Hej allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video. En vlogg idag. I denna vloggen skulle jag säga nämligen det är Black Friday idag. Jag gör den dagen innan Black Friday. Det är den 26 för mig, men den 27 för er. Ja, och imorgon så sätter jag igång med julen. För mig är det två dagar för er. Nej, en dag för er är det klar. Och för mig är det 2 dagar kvar. Yes. Så jag hoppas ni får en bra, underbar Black Friday. Och kom till om ni ska köpa något i affärerna nu när det är billigare. Ja, jag sånt inte jag bryr mig inte så mycket om Black Friday. Jag kan bara säga att det är Black Friday 2021. Men det är inte inkvans nästa år. Som jag ser fram emot. Då säger jag, gilla, kommentera och kommentera så att ni kan dela. Så missar ni alldeles video. Kommentera vad ni tycker om Black Friday. Så jag ser nästa video. Hejdå.